Förbrukningen och statistiken du har, vad har du, noterar du den? Dag för dag, månad för månad. I förrgår hade jag 11. Mitt rekord är 8. Vi har minskat då från 24 000 kilowattimmar till idag 7 224 ungefär. Prosit. Det är sådär bakom rörsolfångare eller någonting. Jajamän, stämmer bra det. Här ser du kallvattenröret till solfångarna. Det är det annars med ventilation då, här i takfoten och så? Det kunde vara bättre. Så här ska det inte se ut va? Som det ser ut här så är det ungefär 25. Men det borde kanske vara dubbelt så mycket. Dubbelt så mycket, ja. Precis. Det låter jätteintressant. Och det blir en hel del faktiskt. Det låter jätteintressant. Gå in på Energihjälpen och se hur du kan sänka dina energikostnader.